2, 1, 2, en stövel och en sko. 1, 2, 1, 2, en stövel och en sko. Da ett, da to, da ett, da to, da en stövel och en sko. 1, 2, 2, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 2, en stövel och en sko. Da ett, 2, 1, 2, en stövel och en sko. 1, 2, 1, 2, en stövel och en sko.